Hans, kom efter mig. Det är så jävla glasklart på benen. Jag vet att det dödade ryggen också. På softa nu. Vi bara tappar. Kom mot den. Skada mig inte, kom ihåg nu. Damp på det spelet! Jag ska ju pusha han i SMG, så bara blir jag... Fan ska jag göra med jävla avkort? Switching sides. Kan man få en gunfight liksom? Vad fan är det här för spel?